Yo, alright good folk, välkommen till en ny video. Kul att ha er här. Nu är det så här fett random egentligen. Jag satt i skolan för 2 dagar sedan ungefär och tänkte bara, fan, jag är sugen på att dra till Danmark. Men jag känner så här, varför dra till Danmark när man kan dra till Skåne? För jag har en polare som bor i Skåne. Han hälsar på mig som fan i Stockholm, man brukar komma hit typ varje år och så vidare. Flera gånger om året. Jag drar aldrig till han, jag har aldrig varit hos han där. Så jag känner bara, vi bokar en biljett spontant som fan. Så drar jag till Skåne och sen drar vi över till Danmark kanske, gymmar, ingen aning. Det är fredag nu, jag slutar skolan, jag är på Östermalm här. Jag är med min resväska, bam. Och jag har ett flyg som går om 2 timmar. Så nu ska jag till Skåne över helgen. Och fan, det kommer fett kul, så let's go. Alright, nu är jag på någon sån här Arlanda Express-grej. Ett tåg som går direkt till Arlanda, så man slipper typ massa bussar och grejer, typ en timme. Så jag får stå på det tåget eftersom alla platser är omtagna. Jag hoppar på tåget i sista sekunden, alltså verkligen sista sekunden. Dörrarna stängdes efter 2 sekunder, sen åkte den direkt. Så ja, nu ska jag åka det tåget, det var 20 minuter och sen ska jag gå av. Och då är jag framme på Arlanda direkt. Så 20 minuter, så vi syns på flygplatsen. All right, nu är vi på Arlanda och jag har checkat in. Jag checkade in via en app på deras hemsida typ så här. Skitkonstigt, för det gick inte att checka in här. Jätteskumt, eller det går säkert, men jag fattar inte. Det är jätteknasigt. Så jag ringde min polare, han kan allt om flyg och allt sånt där. Så jag bara ringde, han bara, hur gör jag? Och han bara, men gå in på Norwegians hemsida, skriv in ditt referensnummer där, bla bla bla. Och så bara gjorde det, så bara bam, incheckad. Så nu har jag alltid mobilen, så det är lite skönt också att slippa hålla koll på en massa lappar och grejer. Så när jag incheckade, plant går om typ 2 timmar ganska exakt. Så nu är det bara in i securityn och kolla så att det, ja. Alla andra gånger jag flyger den senaste här månaden, ni som har sett, jag blir alltid så här bombtestad, eller inte bombtestad, men det är så här, de kollar ifall jag har konstiga grejer på mig, någon så här extra security grejer. Det är för att jag har typ kameror och datorer med mig säkert. Men i alla fall, nu ska jag gå in där i securityn, hitta min grej, sitta där och softa bara. Sen syns vi när vi är inne, så peace out. All right, nu har jag checkat in, och jag har checkat in och gjort innan också. Men nu har jag i alla fall gått in i securityn och så vidare. Men det jag märkte nu, wow, jag är på terminal 2, jag ska vara på terminal 4. Och på Arlanda är det ganska stort. Inte jättestort, men det är ganska stort. Eller ja, det är Sveriges största flygplats, men skitsamma. Jag måste ta mig till terminal 4. Jag vet inte riktigt hur jag gör det, om det är långt och så vidare, om det är överdrivet långt. Men jag måste ta mig dit nu. Dock går planet om typ 2 timmar ganska exakt, så det är chill. Men jag drar mig dit. Jag drar dit nu på en gång, slipper jag hålla på att stressa sen i slutet. Jag måste hitta dit. Så nu drar vi till terminal 4 senare. All right, så jag gick ut från hela terminal 2 där. För att jag måste gå in i securityn och grejen igen. För jag ska till terminal 4. Bam. Jag vet inte om jag såg där. Men jag gick in i fel. Och min farsa smsade mig bara, du är på rätt terminal. Jag bara, ja vadå då? Det är terminal 2 så här. Han bara, nej det är väl 4 så här. Och jag bara, oh my god. Det är ju fan. Så nu är jag på väg till terminal 4. Jag ska gå dit. Och ja, tjena. Så här, ja, så går det när man är med. Fast nu är jag ensam, så ja, king jag. God morgon allihopa. Jag har sovit nu i typ 40 minuter. Jag satte mig vid en annan gate här. Det är inte så det jag ska gå på. Men jag sov i typ 40 minuter. En massa andra folk här som satt omkring som skulle gå på. Jag bara låg och sov. Fy fan vad skönt. Mitt flyg går om typ 30 minuter. Så nu ska jag gå till min gate. Så. Hejdå. Bam! All right, vi är framme nu i Malmö. Och fan vad snabbt det gick. Det tog typ så här, seriöst, 40 minuter att flyga. Det gick så jävla snabbt. Så fan, jag tror Adrian står och väntar utanför nu. Eller vid flygplatsen här. Han ska hämta mig på flygplatsen i alla fall. Så får hoppas att han står där. Annars får jag väl gå någonstans. Ingen aning. Känner jag någon annan i Skåne, Malmö, någonstans? Kanske någon faktiskt. Men inte många alls. Hur som helst ska vi gå in i alla fall. Så wow. Jag ser den. Jag fucking ser den. Wow, här har vi den. Jag sa det. Jag kollade innan jag bara. Han kommer säkert stå och vänta, jag hoppas det. Du säger, vi har inte skrivit någonting. Jag skrev inte ens när jag åkte någonting. Vi snackade för typ så här 3 timmar sedan telefon. Och sen avbröt jag bara, märkte du det? Ja. Ja, det var för att jag skulle skanna min kod. Det lägga den. För jag var på tåget så brukar jag. Ja, det kanske var det också, ingen aning. Ja. Men så vi har inte snackat någonting för, om du först typ 3 timmar sedan. Mer kanske, och sen nu bara står det och väntar. Och kolla, han har merchen, Dock finns den inte att köpa längre, så ja, sad face. Men det kommer ny merch snart, så håll utkik. Fan, nu är man här igen. Jag var här för typ så här 4 månader sedan kanske. Ja, jag kommer inte ihåg. Det var skit. Ja, varför länge sedan. Jag var här över dagen för en så här, för ett möte typ. Så då var det inte liksom lall. Men nu är jag här för lall. Nu är det lall. Fan. All right, nu sitter vi i bilen här. Fan, du kickar Merca och grejer. Jag bara tuta och köra. Wow, nice. Ska jag vara helt ärlig. Alltså, flygresan, den gick bra.
halva resan gick bra. Sen gick det inte så nice. Grejen är så här, jag har fett mycket öronproblem. Det är inte så många som vet, eller ingen vet egentligen, om ni inte känner mig ärre liksom. Men jag har fett mycket öronproblem. Jag har haft det hela mitt liv. Jag har opererat mina öron så många gånger. Och det blir så här jobbigt med så här lufttrycket och så vidare. Men det har släppt lite senaste typ så här 2 åren. Så det har varit fett skönt när jag flygit. Men annars när jag flygit alla gånger i mitt liv så har det varit helt kaos. Det bara gör så ont i mina öron, för öronproppar och tar massa grejer innan. Men sen har det varit soft. Men idag gjorde det fan jävligt ont. Och jag försökte så här blåsa ut och grejer. Men jag hade ont som fan på högra örat. Men det var mitt, när jag blåste ut så var det bara vänstra som så här fick luft. Fattar du? Ja, precis. Ja, precis. nej, men det var fett jobbigt. Jag hade fett ont. Men det gick okej ändå. Så det var inte värst. Eller alltså, gjorde jävligt ont där. Typ en kvart kanske. Men skitsamma när jag landade. Det kommer säkert gå bra på vägen hem. Men fan, det är inte nice och ont i öronen. Jag är fett känslig när det är såhär. När det är, nej men typ när man åker typ så tåg grejer, när man märker att man åker ner, eller typ bil också. Det är knasigt ibland. Och jag har väldigt mycket öronproblem också. Typ såhär, jag hör lite sämre på ena örat och sådär. Men det är lång historia, det kan jag berätta en annan gång. Men skitsamma, nu är vi framme, nu är vi i Skåne. Fan vad nice, let's go! Det är så att min polare Kevin, Kev så heter han, Adrian har känt han ännu längre än mig. Han bor i Malmö också. Han har släppt den här låten, höj lite. Jag kan inte den än, för han släppte den idag. Så, ja, den kommer ut idag. Och alltså så här helt ärligt nu, jag tycker fan, den är riktigt nice. Jag har lyssnat på den 5-6 gånger bara på under en timme. Den är fett bra. Om ni vill lyssna på den, in på Spotify och sök på Kevstore. Så just nu på skärmen vad han heter, Spotify. Jag tycker den är fett soft. Lyssna på den 2-3 gånger så kommer ni digga den. Om ni har min smak, även om ni har min smak. Men har ni inte min smak, har ni fel smak. Nej, jag skojar bara. Fett nice. Wow, all right, vi är framme vid Emporia. Vad heter det? Galleria, köpcentrum. Jag vet inte vad man ska säga, men det enda jag vet från den här gallerian, det är två saker. Jag sa det för 5 sekunder sen. Det är att Versace då har varit här 1000 miljoner gånger och gjort massa pranks sånt. Jag har typ sett, jag har sett ett. Han har blivit bannad, det är det jag har sett typ överallt. Och så la jag på Instagram bild härifrån för typ så här 4 månader sen. Det är det enda jag vet från det här. Jag har varit här en gång innan. Så ja, om ni undrar, det var det. Och sen har jag köpt en G-Star-säring där. Och sköna boys. Ja, det är lång historia. Men nu ska vi kinga in här och bara gå in och bara wow. All right, nu har vi varit inne på New York faktiskt och handlat lite nice. Jag köpte ett par brillor för mina gick sönder. Fan, när jag var någonstans. Jo, i Täby tror jag var. Det var någonstans, ja någon galleri, ja det var någon Täby tror jag. Då gick såhär ena glasögon, vi kände ena glaset. Så nu köpte jag nya, bara bababab, det är nice att ha. Speciellt på flygplanet såhär när solen bara kommer och skiner som fan. Så det kan vara nice. Ja det, du köpte en skjorta till Valborg. Ja, bam. Soft, då är egentligen det vi ska ha. Nu kan vi bara lalla runt lite och göra vår grej helt enkelt. Så fan, känns bra här. Och bam, okej nu är vi vid, vad är det, Västra hamnen eller? Västra hamnen, jag vet inte riktigt, vi är precis över vattnet, typ såhär, man ser typ Danmark, nej det gör man inte, som det är så jävla mycket dimma och skit, men jag vet inte om man ser det annars heller, men man ser den jävla öster, vad heter bron? Öresunds? Öresundsbron, jag borde veta att den heter så, men jag kan inte det, jag är inte så bra på geografi och sånt. Ändå fick jag bra betyg i skolan, men jag fuskade så här. Nej jag skojar, oj. Men vi typ tänkte bara kinga runt här, bara gå runt och kolla. Kanske ta någon bild, ingen aning. Men det är nice, klockan är typ så här. Vad är klockan? Typ så här 7:15 på kvällen. Det är fett ljust fortfarande här, det är nice. Han springer runt, jag vet inte vad han var på. Men ja, du vill se vad vi gör här, vi är inte här länge alls. Vi ska bara checka läget lite. Vi är här vid, vad heter det? Västra hamnen. Ja. Vi tar lite bilder till Instagram, alltså det är så fint här. Det är så här perfekt ljus typ egentligen sen på kvällen. Och jag tycker det är allmänt fint här liksom. Så varför inte bara damerna och bilder, lite måsar lite överallt. Jag höll på att bli skiten av en mås. Den kom typ en, alltså, så här långt från mig, jätterädd blev jag. I alla fall, vi tänkte gå ut här på bryggan nu. Bara smatta de här bilderna. Okej, wow, vad händer? Nu är vi hemma hos Adrian här, i Skåneland. Jag har, fan, vi har snackat typ såhär 4 år typ, men jag har aldrig varit hemma här. Så nu är jag hemma första gången, fan, trevligt här. Och vi har Sam här bak också, yo. Hallå. Så jävla stor alltså. I alla fall, vi tror jag ska dra gymma nu och vi får se vad vi kör på gymmet. Eller jag tror det blir tutta för mig. Det är bröst som gäller, för alla är det? Ja. Ja, lite bike. Ja, bröst och biceps, absolut, skitbra. Så nu ska jag dra till gymmet, tagga dit, köra. Klockan är typ så här 10:30 tror jag. Det är en fredag kväll, folk super, det är löning. Men vi gainar istället, all right? Ja, fan ja. Nice, nu taggar vi till gymmet. Ja, det blir fan bröst som idag. Bara bröst tror jag, kanske typ lite biceps. Fast jag kom på att jag körde biceps igår. Men lite right. Triceps då? Jag körde jag förra gången. Bröst mage? Ja, det körde jag igår. Ja, det körde jag också. Ah, det blir nog bara bröst och cardio typ. Ja, för vi kör, vad sa du? Lite trappa. Ja, trappa, för jag körde så här jag åt fan, vi åt lite tacos sen. Det var typ cheat meal, fast jag har ätit så lite mat idag, så lite kalorier. Så jag tror inte
det blir typ, det jämnar ut sig tror jag, så ja. Det är lugnt. Och sen när vi gymmar och så vidare så är det, då är det lugnt verkligen. Så det blir lite tappmaskin och bröst idag, så det får ni se. Nice. Ses på gymmet. Det är vi på gymmet och jag ska värma upp lite med trappa här som vanligt. Jag kör trappa varje dag nu, nästan 2 veckor. Samer kör också trappa. Gains. Och visar det du kör ibland. Lite så. Och så bara oj. Oj. Ja. Ja, typ som alla tjejer. Men, och du cyklar lite? Jag kör cykel, jag har så jävla träningsvärk i benen så man får ta mjukstopp. Ingen av sig. Ja, det är så. Ja, det är... Nej, jag tycker inte det, jag tycker det är soft. Nej, men det är soft. Nej, men jag kommer köra 10 minuter, sen blir det nog bänkpress, tror jag det blir. Jag har fortfarande axelgren här, en vecka till. Men bänkpress fungerar, jag testade den här veckan så det funkar faktiskt. Men inte så cable-wise, sånt tror jag inte, kanske, jag vet, vi får se. Jag har inte lika ont längre och det är lite bättre nu så vi kanske kan köra, vi får se. Nu ska jag få värma upp 10 minuter så det syns när jag är skitlökig nästa gång, all right, då är vi klara. Var det inte så jättelökig, inte överdrivet, jag känner lite ryggen, lite pannan. Men inget överdrivet, jag käkade bra innan så det känns, det var mycket lätt idag. Så nu går vi över till bänkpress tror jag det blir. Samen har börjat lite, så... Ja, joinar. Så... Syns i bänken. Like a wave returns to the sea into the blue. May change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. Allting, vi har hunkan, den sitter i kästen. 110 nästa vecka. 140 kilo. Kom igen. Det är lätt. Det är lätt. Du får hålla så jävla många gånger. Lika lätt varje gång. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Upp. Snyggt. Kom igen. Pressa. Pressa. Där ja. Lätt. Kom igen. Upp. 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 Där ja. Oh. Det där är sjukt. Kom och plugg som fan. Det är bra. Inte topp men ändå. Det är ja. Skulle jag sätta det där skulle jag fira med tårta glass, men ja, för fan alltså. All right, nu kör vi klart bänk, vi körde ganska många sätt där, det känns fett bra. Det är bra tryck i bröstet då, det känns jävla bra när man har käkat okej innan liksom. Som sagt, vi käkade typ kyckling tacos innan, det var ganska nyttig tacos om man ska säga så. Så det var inte så jättefarligt när man är där och så vidare. Nu är det snedhantus hel, jag har kört ett sätt innan så nu är det dags för nästa. Vikten var ganska lätt så, vad är det här för något? Det där, det måste vara 22, ja, 22,5. Ja, då dammar vi 22,5. Kör bara. Sista då. Okej. Två set till här, sen blir det nog cable-fies. Kolla om vi kan det med axeln och så vidare. Det borde kännas lugnt för jag har inte sett ont längre. Jag känner typ ingenting. Så, soft. Ja, tjena. All right, nu har jag kört snedbänk, jag har kört bänk. Och jag har kört tre, jag tror jag har kört 4 set av cable-fies. 4 set har jag kört. Så vi har inte filmat någonting av det. Dumt egentligen, men nu ska jag köra mitt sista set. Sen är vi klara med passa faktiskt. Jag har tagit typ en timme någonting. Så, bra pump och så vidare. Så, köttar vi sista set här då. Hopp. Hopp. Signar vi ut. Dra hem och käka en bar och dricka lite vatten.